Ultrafine Bubbles är en revolution som kommer att påverka stora delar av vårt samhälle. Den banbrytande japanska nanoteknologin ger ökad tillväxt av växter och fisk inom jordbruks- och fiskodlingsindustrin. Rengöring och vattenrening är andra områden där teknologin passar perfekt. Ultrafine Bubbles, eller nanobubblor, är mikroskopiskt små negativt laddade luftbubblor i vatten. Vanliga bubblor stiger till ytan och brister, medan nanobubblorna tappar sin naturliga flytkraft och stannar kvar i vattnet även vid varmare temperaturer. Syrenivån kan därför hållas jämn och hög. Nanobubblornas unika egenskaper eliminerar även parasiter och bakterier i vatten. Nanecos nyutvecklade generatorer har en överlägsen prestanda och skapar biljoner bubblor per minut. Helt miljövänligt, eftersom det enda som krävs är vanligt vatten. Jordbruk. Ultrafine Bubbles är idealiska för bevattning inom jordbruk. Bubblorna förbättrar tillväxten genom att förse rötterna med mer syre, vilket ökar näringsupptagningsförmågan och växtmiljön. Skörden ökar utan extra kemikalier och bubblorna framställs kostnadseffektivt från vanligt vatten. Fiske. Ultrafine Bubbles förbättrar vattenmiljön i fisk- och skaldjursodlingar genom färre parasiter och bakterier och en ökad och stabil syremängd som gör att fisken äter mer och växer snabbare. Bubblorna minskar dödligheten markant och det är även påvisat att smaken på fisk och skaldjur förbättras, helt utan skadliga tillsatser. Rengöring. Ultrafine Bubbles har en utmärkt rengöringsförmåga. Bubblorna tränger in i minsta vrå och får smutspartiklar att släppa från ytan. Bubblornas negativa ytladdning gör att de attraherar partiklar och eliminerar bakterier, parasiter och virus. Vattenrening. Ultrafine Bubbles negativa laddning drar till sig parasiter, bakterier och virus som sedan elimineras. Detta gör att tekniken passar perfekt för olika typer av vattenrening. Vatten kan renas utan skadliga kemikalier. Kontakta oss så berättar vi mer om hur våra produkter kan hjälpa just din verksamhet att nå större framgångar.